Så där, då har vi en elektrisk krets som är kopplad på de här sätten som figurerna visar. Vad blir potentialen i punkterna A till D? Och i den här första figuren så ser vi att vi har jordningen här. Så potentialen efter det här motståndet är 0. Alltså i punkten A och B så är potentialerna 0 volt. Sådär. Sedan här så har vi då vår spänningskälla på 6 volt. Och här har vi ju C och D före motståndet. För här sker ju hela spänningsfallet. Så på den här sidan så är potentialen 6 volt både i D och i C. Så här har vi då 6 volt och där har vi 6 volt. I det andra fallet då har vi ju satt nollläget här. Så här så har vi potentialen 0 och potentialen är 0. Så i C och D så är potentialen 0. Så jag skriver här då 0 volt och 0 volt här. Sedan så får vi då att när vi har gått över det här motståndet så har vi fått hela spänningsfallet över det här batteriet via den här kretsen då. Så här har vi en potential som är 6 volt lägre, alltså minus 6 volt och i B också minus 6 volt. Så i A minus 6 volt och i B minus 6 volt. Så i de här uppgifterna så identifierar man först var någonstans har jag min nollnivå och så sen tittar man på kretsen.